Vi är ju alla ledare, men ni är dessutom chefer allihopa. Och även under normala omständigheter så lever ni med höga krav på er, höga förväntningar på att fatta kloka beslut och att vara lyhörda, att vara flexibla och svara upp mot alla möjliga sorters förväntningar och behov. Och det ansvaret har ju verkligen inte minskat med corona. Under åren hade jag mycket kontakt ändå, inte bara en, men många av kyrkorna, mejl, sms, telefon och sådär. Och min bild är att det var rätt tufft på många sätt. Många slets mellan starka viljor i församlingen som tyckte sig, jag tyckte precis tvärtom. Nu ska vi vara kyrka, yes, kommer upp alla. Och andra som inte vill åka hemifrån tack, liksom. Och förtroendevalda som antingen var där och ville stötta, eller som någon kyrkorna sa, kyrkogård försvann till trädtopparna. Ja. När pandemin kom. Och har knappt vågat komma ner igen, och det här var i maj ändå. Ja. Så det har varit en speciell vår. Och jag hoppas att ni tog tillfället i akt med att liksom prata lite med att dela lite av era erfarenheter. För att jag tänker att det är ett viktigt syfte i sig med de här dagarna. Att få mötas kollegor emellan. På promenader, när vi sitter och äter och sådär. Och dela erfarenheter. Det är att odla kollegialitet. Det är jätteviktigt. Det här passet nu fram till kaffet om en timme har vi satt i att leda omtumlande förändring, och vi ska liksom arbeta gemensamt alldeles strax och liksom ta vara på de erfarenheter och på den kompetens som ni har byggt som kyrkoherdar under det här halvåret. Och också ta fasta på insikter kanske, vad vi har fått med oss. För nu, just nu, så ser det ganska skilt ut här i Sverige. Vi vet, någon berättar på lunchen att det går visst väldigt dåligt i Frankrike och så här med smittan. Och det kanske kommer hit också. Det är högst sannolikt att vi också får en andra släng, större eller mindre. Men just nu så känns det som att det har lättat lite grann. Och då finns det ju den här intuitiva känslan. Åh, vad skönt. Nu lägger vi bakom oss. Nu är back to normal, liksom. Och då har vi missat vårt uppdrag, tänker jag, och ansvar som ledare. För vi ska ta vara på det vi har lärt oss. Som faktiskt vi kan ta fasta på även efter corona. Och det syftar det här passet till lite grann. Men först vill jag introducera tre begrepp. Och de här begreppen fick vi i biskopsmötet. Vi går ett ledarskapsprogram i biskopet tillsammans med tre lärare från Handelshögskolan som är jättebra. Och då hade vi ett sånt här Zoom-möte som alla har under tiden. Och då introducerade de här tre begreppen som kommer från organisationsteori och organisationskunskap. Och som jag tycker är rätt användbara, för att det ger ett språk till oss. För att sätta ord på det som har hänt och händer och vad som är vår roll som ledare mitt i det som händer. Så det är tre begrepp på engelska. Jag vill gärna ha hört dem här förut. Det första är disruptive change. Och det är inte så lätt översatt, men det kan översättas som omskakande förändring. Alltså en förändring som skakar om, som kastar om kunder och det invanda, det som är normalt, och förändrar det mesta. Man skulle också kunna översätta det som omdanande förändring, alltså en förändring som ritar om kartan. Som placerar oss i ett nytt landskap. Som ändrar förutsättningarna i grunden. Och disruptive change, det är en förändring som radikalt ändrar förutsättningar för en verksamhet. För kan vi tänka oss en lokal församling? Vi kan tänka oss ett företag, eller ett sjukhus, eller vad som helst, ett taxibusiness eller någonting. Alla möjliga sorters agenter, aktörer. Det är en förändring som ofta är svårförutsägbar. Som är mångtydig och svårbestämd. Som triggar känslor av förvirring och desorientering. Och som kan leda till kontrollförlust. Det här känner vi lite grann igen från de här pilarna där vi pratar om att det har skjutsats på av pandemin. Det kanske är diskontinuerligt, alltså plötsligt, oväntat, dramatiskt. Och pandemin är ju ett typexempel på det. Liksom på några dagar, på en vecka eller två, så är hela världen upp och ner. Snacka om disruptive change av den plötsliga sorten. Men en disruptive change kan också ske lite pö om pö, lite inkrementellt, steg för steg. Till exempel e-handel.
har ju förändrat förutsättningarna i grunden för de som säljer mat och kläder och skor och allt vad det är. Följ kredit till fysiska butiker. Sen behöver vi köpa böcker online och serieskivor på den tiden det fanns det. Och sen mat, kläder, nu köper vi mer och mer resor och så vidare. Men det har gått lite pö om pö, det har inte skett en gång. Över tid så har hela handeln fått ställa om. Eller posten. Vi skickar inte brev längre på samma sätt. Jättelite brev jämfört med för ett antal år sedan. Däremot skickar vi paket när du, eftersom vi köper så mycket online. Så blir det mycket paket. Det är liksom en disruptive change för Postnord. Men den har skett lite steg för steg, så inte på en natt eller två. Det är disruptive change, och då är ju helt uppenbart en pandemi som har upplevt det, en diskontinuerlig, plötsligt dramatisk disruptive change som kastar en kull och omskapar. Men jag ska säga en sak först som jag tycker jag vill ändå säga, för att en kontinuerlig disruptive change som vi riskerar att tappa fokus på, jag tycker vi har gjort det nu, det är ju klimatkrisen. Den är oerhört mycket mer allvarlig än pandemikrisen. Pandemin kommer vi att hantera. Den är hemsk och många människor har dött och samhället har slagit sönder av ekonomier. Men vi överlever den. Klimatkrisen är mycket värre, men den är ju inkrementell. Så den är svår att liksom riktigt känna samma akuthet kring. Och jag tycker själv att det är oerhört provocerande att med pandemin plötsligt finns det tusentals miljarder någonstans. Jag fattar inte var det finns med pengar, men plötsligt finns de. Som man kan pumpa in i ekonomin. Varför finns inte de pengarna för att ställa om vår energisektor till exempel? Nåväl, det kan jag sagt. Känns bra. Alltså, jag tänker på riktigt att i vår predikan, i förkunnelse och undervisning, hjälpas åt att inte tappa fokus på den riktigt stora krisen. Krisen med stort K som på riktigt hotar vår existens. Ja, det här är de andra två begreppen. Sense-making for self och sense-giving for others. Och här har vi ledarna. Men vi börjar med sense-making for self. Det ägnar sig vi oss åt allihopa när vi drabbas av en disruptive change. Och det kan ju också vara på mikroplanet, eller en skilsmässa. Någon som dör i min nära krets. Det är en disruptive change på det lilla planet. Och då skapar vi mening. Vi skapar mening. Meningsskapande. Hur påverkas jag av pandemin? Hur blir det för mig? Jag tappar jobbet. Jag kan inte hälsa på min mamma på. Eller min svärfar som jag inte har kunnat hälsa på flera månader. Och så vidare och så vidare. Hur ska jag förstå det? Vad är meningen? Det hänger oss åt. Vi ställer frågor som, vad är det vi är med om? Hur ska jag förstå det här? Hur kan vi lipa och tolka situationen? Och här kommer två citat från organisationsteoretiker. Jag har försökt översätta det här lite fritt. Sense-making for self, det är alltså processen där vi försöker skapa en rimlig eller trovärdig mening utifrån våra erfarenheter, särskilt när våra vanliga aktiviteter eller sysslor avbryts, störs på ett sätt som skapar en situation av osäkerhet och ambivalens. Ett citat till: att avgörande för att kunna utveckla någon slags trovärdig förklaring eller mening, det är att kunna väva ihop olika signaler som kommer från omgivningen, placera in dem i någon slags tolkningsramar, ett ramverk. Att skapa mening handlar alltså om att dela samman signaler med tolkningsramar på ett sätt så att jag får en berättelse, jag kan beskriva. Det är det här som har hänt. Du förstår, det är det här vi är med. Och det behovet är djupt mänskligt att hitta någon slags meningsskapande i disruptive change. Sen kommer vi då till sense-giving for others. Och då säger organisationsteoretikerna att det är ledarens ansvar och möjlighet att bidra med meningsskapande till det som händer. Att göra relevanta och trovärdiga tolkningar. Måla bärande bilder. Att ge mening åt andra, att bidra med mening. Hur ska jag som ledare tala med andra om det som vi är med om? Hur vill jag att andra ska förstå det som händer? Vilken tolkning av situationen vill jag förmedla till andra? Vilken berättelse vill jag berätta? Och
predikarna så är det så att som ledare har man alltid ett visst tolkningsföreträde och säger att, ja men ni förstår, det är nu, det är det här vi är om nu. Jag har ju stått där och påstått att det är på en resa mot ett visst håll. Jag har tagit mig ett tolkningsföreträde och det har ju ni också som ledare. Och i tider av kris eller disruptive change så är det tolkningsföreträdet ännu starkare, säger forskningen. Det är ännu viktigare att ta den bollen och bidra med sensegiving for others. Berätta berättelser, sätta ett narrativ om vad det är vi med om. Och det har vi ju försökt på olika sätt. I Svenska kyrkan pratar vi mycket om att vi ställer inte in, vi ställer om. Och en del var på en videokonferens i våras med en medarbetare i församlingen som nästan skrek i videokonferensen, jag hatar det där, ställa om, ställa in. Han tyckte att det bara var floskler. Jag höll inte med. Men vad ska vi berätta för någon berättelse? Är vi över bolag? Ja, i sanningens namn så har vi ställt in, ja, men vi har också ställt om. Men vad ska vi berätta för berättelse? Eller är vi i Stockholms stift, som någon skrev i kyrkans tidning i våras, defensiva? Eller har vi tvärtom varit väldigt innovativa under våren? Hittat nya sätt att utöva diakoni, att i obehandling räcka evangeliet till människor. Vilken berättelse vill du bidra till som ledare? För det är poängen i den här organisationsutredningen att om inte vi berättar berättelsen så gör någon annan det. Och ger sensgivning. Så det är lite grann att kliva upp på scenen och säga det här, så här, det här är det vi är med. Ett tredje exempel. Var det fattigt under åren att vi inte kunde fira gudstjänster? Eller var det fantastiskt att ha så många nya människor? Visar studien som bör komma. Var det fantastiskt att väldigt många nya människor gick in genom våra digitala kyrkportar? Ja, det var ju både också klart. Det är klart att det var sorgligt. Och det var många som saknade gudstjänsten och mässan. Men det var också fantastiskt. Men vad är det vi berättar? Vad lägger vi fokus? Ja, jag kan läsa mina små hemma, jag snickrade översättningar av det här också. Det första då, det meningsskapande imperativet i kris, det är ganska svårt att tycker jag själv. I kristället kräver organisationens medlemmar att deras ledare rekonstruerar eller målar eller berättar en trovärdig och konsekvent berättelse som kan användas både internt och externt. En berättelse som hjälper medlemmarna att återskapa en känsla för vilka vi är som organisation eller som kyrka i vårt fall. Och det andra, ledarens strävan att påverka hur andra tolkar och skapar mening så att det ligger i linje med hur den själv önskar att organisationens eller kyrkans, församlingens nya verklighet ska omdefinieras, beskrivas. Sen, så den här, det har precis kommit den här boken, jag vet inte om ni vill se den, men det ska vara releasad på EOS om ett par veckor. 15 oktober, jag ska vara med också, men så är det inte hos er, heter det. Och så rubriken är kyrkligt ledarskap i organisationsteorinas värld. Apropå det vi pratade om här för en stund sedan. Och jag var med på det här seminariet som där varje föredrag blev ett kapitel i den här boken. Och biskop Karin i Uppsala har skrivit det första kapitlet här och det fick jag också läsa i våras när det var i manus. Och så läste jag det nu i helgen. Hennes kapitel, det är det första kapitlet. Och hon pratar om det andliga ledarskapet som ett teologiskt ledarskap. För henne är det samma sak, eller det delar samma sak. Andligt, teologiskt ledarskap. Och så heter slash mellan det. Och hon menar att en väldigt viktig aspekt av kyrkoherdens andligt, teologiska ledarskap det är att ge betydelsens gåva till människor. Jag ska inte gå in på vad hon menar med det kan ni läsa så. Men jag associerar det här med sensgivning, det ligger väldigt nära. Att bidra med mening, betydelsens gåva. Till sist, disruptive change. De här sakerna har vi sagt, men det finns också möjligheter och öppningar i det. En disruptive change kan ge nya perspektiv på oss själva och våra organisationer. Kan driva fram innovativa lösningar och nya sätt att samarbeta. Och ge möjlighet till insikter, lärande och nyupptäckter.
Och det är, tänker jag, vårt gemensamma ansvar som ledare, att ta fasta på de möjligheterna. Jag tror vi behöver hjälpa varandra, som jag tror jag skriver kyrkor i horisont, som jag ska citera mig själv, så att pandemin inte bara blir något som vi klarar av och sen snabbt gick vidare ifrån, utan något som vi lärde av och växte med. Och det ska vi ägna oss åt nu.